finns inte vad som är rätt eller vad som är fel. Det är ju mycket så, om någon kommer med ett nytt tänkande, med nya saker, så blir det etablerade hotat. Och det är ju tråkigt att man har den filosofin. Det var ju mina föräldrar som stötte på en tidigare Alzheimers patient som blivit helt symptomfri. Det tändes ett hopp om att man ska kunna tillfriskna från den här sjukdomen. Trots allt att den konventionella vården inte har något bot, så finns det, som det verkar, hopp ändå att få genom den här CT-behandlingen då. Och att jag hade då 6-8 månader, sa läkaren till mig, att jag hade att leva. Det händer att jag nu 4 år senare fortfarande lever, vilket är, vad jag förstår, ganska märkligt. Jag är trots allt 75 år snart då. Och ja, jag är inte någon elitidrottare. Jag försöker hålla kroppen i bra trim, men jag vill ju hävda att det är på grund av Susanne som jag lever. Efter några behandlingar med cell energy treatment så såg vi att Johan varit bättre. Så att det började ge resultat, och då såg vi att det här är någonting vi fortsätter med. Så nu har ju Johan hållit på med det här i kanske snart ett år, inte riktigt, kanske 10 månader. Och det är ju en markant förbättring. Ja, jag har ju fått mitt liv tillbaka. Mediciner biter inte på nervsmärtor. Det är att bli av med nervsmärtor. Vad jag vet så har inte medicinerna funkat på mig. Efter första behandlingen så kunde jag vicka lite på min högra arm som var totalförlamad. En sån sak som att kunna ta upp armen, använda en mobiltelefon, kunna köra sin elektriska rullstol. Sådana saker som jag inte kunde innan. Det går inte att sätta ord på vad det betyder. Jag blir bättre och bättre. På 4 år så har jag gått från att sitta helt fastspänd och spjälkad för att sitta rakt till att kunna sitta rakt i en rullstol med bålstabilitet och muskulatur som gör att jag kan föra mig framåt. Jag tror och är övertygad om att cell energy treatment har hjälpt mig till där jag är idag. Jag är övertygad om att jag kommer kunna gå igen. Det vi jobbar med idag, det är utifrån den kunskap vi har tillgång till och vetenskap. Men det förhindrar ju inte, vi ska egentligen inte förhindra ny kunskap. För att om vi vet något mer imorgon, så betyder inte det att det vi gjorde idag var fel, utan vi har bara lärt oss något nytt, va? Vi har gått vidare, det är ju det som är vetenskap. Den bygger på ny kunskap. Och att förhindra kunskap är att förhindra vetenskapens utveckling. Jag ska beskriva Susanne som en fantastisk människa med en enorm kunskapsbank. Den dagen som läkarna förstår hur Susanne tänker och hur hennes behandlingsmetoder fungerar, den dagen så kommer ju sjukvården, sjukhusen och hur man vårdar patienter att se helt annorlunda ut.